Hej och välkomna till XYZ-skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Den här lektionen heter 6.3 tabeller och diagram. Och vi ska börja med att prata lite grann om lägesmått. Under en lektion i svenska så fick eleverna i klass 8B se en film. Och de satte betyg på den här filmen i skala 1-5, där 1 var väldigt dålig och 5 var väldigt bra. I frekvenstabellen här till höger så ser du vilken frekvens som varje betyg fick. I den vänstra kolumnen så ser du betygen 1-5. Och i den högra kolumnen så ser du frekvensen, det vill säga hur många som röstade på respektive betyg. Då kan vi till exempel avläsa att det var 5 stycken elever som gav betyget 3. För att beskriva ett statistiskt material så använder vi så kallade lägesmått. Och de 3 vanligaste lägesmåtten är medelvärde, median och typvärde. Och nu ska jag visa hur man med hjälp av en sån här frekvenstabell kan beräkna medelvärde, median och typvärde. Vi börjar med medelvärde. Då måste vi först addera ihop alla betygen så att vi får den sammanlagda summan av allas betyg. Och sen så får vi dividera med antalet elever i klassen. Då ska vi se, det var en elev som hade gett betyget 1. Och sen hade vi 3 elever som hade gett betyget 2. Tillsammans kommer de att ha gett 3 gånger 2 poäng. Sen har du 5 stycken elever som har gett betyget nummer 3. Du har 8 elever som har gett betyget nummer 4. Och till sist har du 3 elever som har gett betyget nummer 5. Och sen skulle vi då dividera med antalet elever i klassen. Det här kommer då bli 1 plus 6 plus 15 plus 32 plus 15. Och så dividerar vi med 20. Italienaren kommer då få 30, 68, 69. Och i nämnaren får vi 20. Och då ska vi se. Om jag förkortar med 2 här så får jag 34,5 i täljaren och vi får 10 i nämnaren, vilket blir 3,45. Alltså kommer medelvärdet att, eller medelbetyget som man också kan säga, jag skriver medelvärdet här nu, kommer då vara 3,45. Klassen tyckte alltså att filmen var lite bättre än medel. Median då? Ja, då finns det 2 olika sätt man kan göra det här på, och det mest tidskrävande som jag tänkte visa först, det är helt enkelt att man skriver upp alla betygen i storleksordning. Vi börjar med betyg nummer 1, det var ju bara en person som gav en 1. Däremot så var det 3 personer som gav betyget 2. 1, 2, 3 personer. Sen 5 personer som gav betyget nummer 3. 1, 2, 3, 4, 5. Sen var det hela 8 personer som gav betyget 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen till sist var det 3 personer som gav betyget 5. 1, 2, 3. Medianen är nu det värdet som står i mitten. Och eftersom det är 20 stycken elever i klassen så måste det alltså vara värdet som är mitt emellan 10 och 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Så medianen är alltså det värdet som är emellan de 2 värdena. Och eftersom båda de värdena är 4 så kommer alltså medianen att vara 4. Den här metoden är ju lite tidskrävande eftersom du måste skriva upp alla värden. Speciellt om du har en tabell med väldigt många värden så kan det här bli väldigt otympligt att göra. Så det man kan göra då är att man direkt kan titta så här. Okej, vi har 20 elever i klassen. N är lika med 20. Alltså måste medianen vara värdet mellan 10 och 11. Då letar vi rätt på det värdet i tabellen. Där har vi 1. Där har vi ytterligare 3. Det blir 4. Plus de där 5 värdena. Då är vi uppe i 9. Och det 10:e och 11:e värdet kommer alltså finnas bland de där 8 eleverna. Och alla de har gett filmen en 4. Alltså måste medianen vara 4. Medianen är lika med 4.
Avslutningsvis nu ska vi titta på typvärde. Och typvärde är helt enkelt det värdet som är mest typiskt, vanligast helt enkelt. Och då ser vi att det betyget som flest elever har gett filmen var betyget nummer 4, för det gavs av 8 stycken. Alltså kommer typvärdet att vara 4. Typvärdet är lika med 4. Sådär, då har jag visat hur man beräknar medelvärde, median och typvärde med hjälp av en frekvenstabell. Avslutningsvis här ska vi kolla lite grann på ett diagram. Det här diagrammet visar försäljning av en dagstidning år 2010 till 2012. Och då ser du en graf där som är ritat i rött. Och om man läser av då det här diagrammet så ser man att år 2010 så har försäljningen 124 000. 2011 var det 126 000, det har ökat med 2 000. År 2012 så har det ökat upp till 130 000, så det ökade det 4 000. I förhållande till upplagan så är ju egentligen inte den här ökningen varje år så speciellt stor. Men det ser väldigt mycket ut eftersom man har faktiskt ritat diagrammet lite felaktigt eller lite missvisande. Här nere har man ju kapat y-axeln eftersom den ska börja på noll här nere vid Origo. Ska det här göras korrekt då så behöver man rita in en sån här så kallad sågtand för att visa att man faktiskt har kapat diagrammet. Om man skulle rita diagrammet korrekt från noll så skulle den här lutningen på grafen inte alls bli så där brant och då skulle försäljningsökningen inte se så kraftig ut. Så det gäller att man är noggrann när man tittar i tidningar och på internet och så vidare så att man inte blir lurad av diagram och annan statistik som presenteras. Det var allt för den här gången. Kika gärna in på vår hemsida www.matematikboken.xyz.se. Där finns det fler lektioner att titta på. Hej då!